Här är väl Lukas Kos med hans senaste bygge, en Mazda RX-7. Kan du berätta lite grann om kjolpaketet? Kjolpaketet är ett Wilson Fortune Kit-paket som är, det är som en kit-car egentligen att bygga om detta. Då man byter i stort sett allt utom taket är omgjort och rutorna. Och det är känt från en viss film? Ja, Tokyo Drift. Tokyo Drift. Där var det kört. Det är ganska dyrt kjolpaket. Ja, ute i kund ligger det på 160, så man får tacka man har sponsorer i det läget. Hur många timmar har du lagt ner på det här senaste bygget? Vi byggde det ena parallellt med sambons bil då. Så 878 timmar tror jag det var. 878 timmar, ja. Du får bok på allt? Allting, logg, in och utcheckning från garaget. Ja. Så 122 dagar tog det alltså. Okej, okay. Och du har gjort det mesta själv förstås med hjälp av lite kompisar? Allt utan lack har Susie och jag gjort. Okej. Okay. Och vad är det för stereo vi har i? Det är en kombination av BRL-produkter och alpinprodukter. Så vi kör alpinslutsteg och högtalare och basar och Pioneer som hurnet. Kan basa på rätt bra? Ja då. Kan vi få ett litet prov? Ja, det kan det gå. Jag har ställt in ljudet. Nu filmar du va? Jajamän. Vad sa du?